Ja, nu står jag vid Åre gamla kyrka. En kyrka som byggdes av bönderna i Åre socken på 1100-talet. Man byggde den nära Åresjön och byn Totten. En anledning till att de byggde kan också ha varit pilgrimsvandringen till Stiklestad. Det kan också ha betydelse på placeringen. Men en mycket vacker kyrka med en fin miljö och även inuti underbara färger. Och man känner historiens vingslag, helt klart.